Hejsan, jag heter Maria Ingman. Jag kallas Trolle. Jag jobbar på Borg och folkakademi som lärare och programansvarig för våra svenska linjer. Så jag är lärare. Jag tror att jag har ett jättebetydelsefullt arbete. Det meningsfulla ligger i kommunikationen, interaktionen med studerande och det att man har privilegiet att följa med Människor som upptäcker lärandets glädje om och om igen. Och det är stora ord men jag tror att det här är, det är liksom grunden till all meningsfullhet i livet. Det bästa, det, det, här på Akan är det bästa glädjen. Vi ger glädje mycket utrymme och jag tror att det är viktigt både mellan, mellan alla som jobbar här, alla kollegor, personal men också tror jag att vi fortplantar den här glädjen till våra studerande. Glädje är bra.